Ja, Onkan, du spelar center på träningen idag. Vad föredrar du mellan center och ytter? Jag tycker det spelar ingen större roll. Jag har spelat ganska blandat de sista 10 åren, så det spelar ingen större roll, tycker jag. Förra säsongen spelade du ju i Linköping. Hur är det att möta Djurgården då som djurgårdare? Nej, på Hovet här är det alltid kul att komma. Det finns ingen annan arena som har den stämningen, och det är alltid kul att komma hit och spela. Och man brukar se dig och brorsan ibland på Stockholms stadion också när fotbollslaget lirar. Ja, jag tycker det är kul att kolla fotbollen. Vi är djurgårdare sen vi var småbarn, så att det är kul att kolla ibland. Hur blev du djurgårdare egentligen? Det kommer någon lapp till dagis där ute i Rågsved om hockeyskola i Djurgården, så började det så. Det var så det började. Hur har första veckan på is varit för dig då? Jag tycker man kommer in i det mer och mer. Första dagarna är ju alltid tufft. Alltså man tar väl lite längre för varje år sedan som vi kommer in i grejerna. Så att, jag tycker det börjar kännas bättre och bättre i alla fall. Tycker du lagsammanhållningen är i laget då? Jag tycker det är ett skönt gäng. Det är kul i Jönköping, med bra snack, högt i tak och allt det här vanliga. Och här tycker jag det är bra grabbar i hela bunten. Vem är lagets DJ då? Nej, vi har inte hittat någon än. Det är bara så här smurfits och grejer på de här ungdomarna, så jag vet inte, vi får hitta någon bra. Hur taggad är du inför säsongen då? Det känns väldigt inspirerande, jättetaggad, och det ska bli en rolig resa.